Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå och Dynamikkompaniet i Boden. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Hörrni, idag har vi en superspännande gäst som vi ska hälsa välkomna till. Björn, välkommen. Tack José, tack så mycket. Allt väl med dig? Ja, men det är väl rätt bra. Vad härligt, vad härligt. Du driver ju en Dynamikkompaniet. Ja, men det stämmer, det gör jag. Som podden samarbetar med nu. Och det känns ju jättekul. Men jag tänkte bara för att berätta. Vad är Dynamikkompaniet? Oj, Dynamikkompaniet är egentligen en eventfirma kan man säga. Även ljud- och ljusuthyrning. Och så håller vi som på mer och mer med att samarbeta med artister och boka artister också. Så vi är som en helhetslösning kan man säga. Okej. Vad härligt. Alltså ni håller på festivaler och allt möjligt sånt där. Ja, men absolut, precis ja. Festivaler och enskilda arrangemang också. Sen har vi faktiskt även ett gott samarbete som med Singa karaoke. Så jag har faktiskt tillgång till Norrbottens eller Nordens största karaoke kan man säga. Oj. Med över 100 000 låtar. Åh jäklar. Så att karaoke är vi bland de största på här uppe i Norrbotten. Det låter ju riktigt kul. Ja, det är jätteroligt. Ja. Är det många som bokar karaoke? Ja, men det är upp och ner. Nu har det börjat komma in relativt bra faktiskt. Ja. Bara här idag fick jag en till bokning till exempel. Så att, nej men då rullar det på. Ja, vad härligt. Vad kul. Vad kul. För karaoke är ju väldigt stort utomlands, vet jag. Det är det, precis. Men det har börjat komma mer och mer i Sverige också. Ja, så är det. Jag tycker norr är lite hög kanske, men jag tror att det är på väg mer och mer. Men vi är ju norrlänningar, vi är ju lite sega. Ja, absolut. Så det är ju, så då är det som det ska alltså. Ja, men exakt, precis. Nej, men vad kul. Du, Björn, jag tänker så här. Mm. Du är ju född och uppvuxen i Boden, va? Det stämmer. Och du har pluggat där. Du har levt där hela ditt liv. Jo, precis. Okej. Men jag tänkte så här. För att nu har vi berättat lite om Dynamikkompaniet och så vidare. Och vad du driver för bolag. Men jag skulle vilja veta vem Björn är. Och lyssnarna också. Och tittarna för den delen. Absolut, självklart. Så att berätta lite vem du är. Ja, jag är en kille från Boden. Ja. Som har hållit på med musik hela mitt liv egentligen. Ja. Jag har väl egentligen stor del av min släkt också gjort. Genom eller på någon form av konst kan man väl säga. Ja, de har som alltid funnits med i våran släkt. Okej. Och ja, det är väl egentligen det. Sen så håller jag en sån där som håller på med väldigt, väldigt många saker. Så att det är väldigt mycket. Många järn i elden. Du är väldigt driven med andra ord. Ja, men det kan man säga. Ja, det kan man väl men säga. det är ju bra. Det är ju Absolut. riktigt bra. Det är ju kul också. Det är det. Så att det är ju... Nej, jag vet ju en sak om dig. Eller som du håller på med. Och det är en klubb som du har startat. Det stämmer. Vad är det för klubb? Det är Club Headbanger. Headbanger? Ja, precis. Det låter som en hårdrocksklubb. Det kan man väl lugnt säga. Ja, bara på hangbanger så. Ja, precis. Det gjorde man mycket när man var liten. Ja. När det var så här Metallica, Guns N' Roses och sådana band. Ja, då lärde man sig vad hangbanger var. Ja, absolut. Ja, men det är ju kul. Men hur kom du på den grejen? Egentligen någonting jag ville göra väldigt länge. Ja. Så nu äntligen i år så fick jag som till det kan man säga. Fick igång det och kunde börja köra. Ja, men det är ju bra. Precis. Det är ju riktigt bra. Ja. Och det här är ju ditt andra event nu som du har nästa lördag. Det stämmer. Nästa lördag så är vi i Piteå. Ja. Vi var ju i Boden nu den 27 mars. Ja. På Bodensia. Det var första gången vi körde med ett luleband som heter Bresladd. Bresladd, ja. Det var mycket Judas Priest och mycket Accept. Det var ett skithärligt gäng. Så att skitbra folk och jag kände att de hade jättebra koll på publiken. Ja, men det är precis det de ville ha, kände jag. Det är ju bra. Det är ju så det ska vara. Och jag vet ju att de här grabbarna, eller gubbarna. Ja, exakt, precis. de har ju så sköna såna här klädsel också. Ja, precis. De ställer ju, vad ska man säga, de har ju allt. Det är som att det skulle vara Halloween.
precis. Ja, man bjuder verkligen på sig. Ja, jag tycker det är häftigt. Det är så häftiga kläder. Ja, men det är så det ska vara, precis. Så kör vi nu då nästa gång, precis. Lördag nästa vecka kör vi i Piteå på Lemon Tree, som vi också har ett jättebra samarbete med. Ja. Men då kör vi istället Painted Sky, Ja. som är ett större lokalt band där från Norrbotten som har hållit på länge och jobbar på sig ett riktigt bra namn faktiskt, måste jag säga. Okej, men gud vad kul. Ja, Det ska ju bli superspännande. precis. Och se och du är aktiv på sociala medier och sånt där. Precis. Ja, det är ju bra, för det är ju där alla ser ju i stort sett allt. Det är ju det verkligen. Så att vi har slängt ut betald reklam nu också på Facebook och Instagram angående klubben i Piteå. Ja. Och Painted Sky, det är ju mer, du var inne på det tidigare, Guns N' Roses. Ja. Det är mer deras stil. Mm. Ja, men åt det hållet. Så det är, de är skithärliga. Grymt gäng som verkligen bjuder på sig själva och gör skitbra show. Ja, men det är ju kul. Det är ju kul med lokala band. Så är det. För man ser ju att stan lever. Eller Norrbotten lever, om man säger så. För många tror ju bara att vi är så här, ja men vi ligger i det 6 månader per år och vi gör inte så mycket. Det är fördomar folk i södra Sverige. Ja, precis. Och att, ja men vi har renar och älgar och björnar som går på gatan, på vägarna och sånt där. Ja. Visst, det går ju renar och älgar på vägarna, men det är ju motorvägarna när man ska ut i skogen och sånt, inte i stan. Nej, precis. Det är inte som att vi rider på dem och har dem som husdjur direkt. Nej, det finns ju någon enstaka gång att de har tagit sig till något bostadsområde och sånt där, men det är ju mer sällan än ofta. Precis, så är det. Så att det är ju kul. Och jag tycker de får väl ha den fördomen om de vill, men det är upp till dem. Precis. Om oss. Men så att du satsar hårt på det här med klubben nu och dina event. Precis, jajamän, det stämmer. Och det är ju, jag tänkte man kanske går in lite mer på det personliga delen av Björn. För jag vet ju en del av din historia och den är ju väldigt rörande. Men det får du bestämma själv hur du vill berätta eller inte berätta och så vidare. Men jag tror att du nämnde ju lite grann om tidningen. Jo, jajamän. Kuriren vad jag skrev om oss här för en månad sedan, när det nu kan ha varit. De har skrivit till NSD och Kuriren, eller NSD i alla fall åtminstone. Pratade jag med oss också då förra året när det faktiskt hände. Och så SVT precis vad jag pratat med oss också här i veckan. Ja. Det är ju så att min son Olof drunknade när han var 5,5 år gammal. Han drunknade i en pool, en sån här stor pool helt enkelt på en gård som han hade smitit hemifrån. Okej. Han smet, jag kan väl berätta kort. Ja, först och främst vill jag bara säga en sak. Jag beklagar otroligt förlusten. Tack så jättemycket. Jag kan inte tänka mig känslan eller någonting. Men bara säga en sak om det. Det är ett levande helvete. Det kan jag tänka mig. Det gör så ont. Och det är så hemskt att det går inte att förklara på ett sätt. Och även man hatar en människa eller så. Så hade jag inte kunnat. Jag hade inte önskat det här på någon. Det spelar som ingen roll hur illa man tycker om någon. Jag önskar det inte på någon. Nej, inte ens sin värsta fiende. Inte ens sin värsta fiende. Och det är inte så konstigt. Det är väldigt förstående faktiskt. För jag kan ju säga så här. Jag såg ju i tidningen artikeln. Och jag saknar ord. Jag vet inte vad man ska säga. Det enda jag kan säga är att jag beklagar. Otroligt. För det spelar ingen roll vad man än säger, så tror jag inte att det hjälper. Alltså, förstår du hur jag menar? Nej, precis. Däremot så hjälper det i alla fall på en viss nivå att man märker att de bryr sig. Ja. Att man känner ändå en uppskattning av det. Ja, alltså, jag brukar inte sakna ord, men jag känner mig ganska mållös just nu, ska du veta. För jag vet inte riktigt hur jag ska tackla det här. Alltså, för
jag kan inte föreställa mig min vildaste fantasi hur det skulle kännas för mig om någon av mina grabbar, nu är de vuxna de, eller större, skulle gå bort. Och nu pratar vi om ett barn. Som precis har börjat, ett oskyldigt barn som precis har börjat sitt liv. Mer eller mindre. Hur har du bearbetat det här? Vi har fått mycket hjälp. Ja. Och haft folk runt omkring oss som har varit bra för oss. Ja. Jag jobbar ju på apoteket också. Okej. Apoteket har ju varit världens absolut mest underbara arbetsgivare. Det har varit så bra att göra med så mycket hjälp och det går som bara inte att beskriva. Ja. Och jag har haft så mycket hjälp därifrån. Och det ska ni ha allt tack för. Så att jag har ju i alla fall besökt psykolog, gått till psykolog. Ja, men det tror jag kan vara väldigt bra. Ja. Att göra. Jag rekommenderar det starkt. Jag ska vara helt ärlig, jag önskar att jag gått till psykolog egentligen för länge sedan. Ja. Alltså bara för att få prata ut om saker man inte pratar om annars. Nej. Du kan verkligen, speciellt jag hade tur att komma till psykolog som funkar väldigt bra för mig. Ja. Du kan sitta ner och prata med psykologen och berätta precis exakt hur du känner. Om det är en bra psykolog då som jag hade, så sitter han och är väldigt objektiv. Lyssna och gå in och hjälp mig i mina tankar. Hur jag ska tänka, hur jag ska bearbeta och vad som är normalt att tänka och kanske det inte är normalt, men nu var det ju väldigt normalt allt som jag tänkte så. Ja, alltså om jag säger så här, vad man än tänker, så länge man inte gör något dumt mot sig själv. Nej. Så länge det stannar i tankar, då är det bra. Ja, precis. Ja. Kan jag tänka. Ja. För och speciellt i en sån situation som är det är ingenting man tänker på. Det är ingenting som händer vardagligen. Det är ju som att livet vänder ju upp och ner för det. Kan jag ju tänka mig. Ja, alltså allt vart ju omkastat. Det fanns inte någonting annat i livet just då än bara att nu är min son borta. Ja. Och just när det hände och jag skulle vilja säga kommande månader egentligen också. Jag tror att det kan vara någonting som kanske följer med en resten av livet. Ja, så är det. Som livet är just nu så är det ändå konstant upp och ner. Ja. Det är inte bra varje dag. Nej, det kan jag förstå. Det är ju, jag lever ju själv med en slags psykisk ohälsa. Alltså jag har ju ångest och depressioner och sånt där. Och jämfört med det och det du har varit med om, det går inte att jämföra, tror jag. Inte kanske på ett sånt sätt, men om man lever med depressioner och psykisk ohälsa och må inte bra varje dag, så kan jag ju tänka mig att det är någonting som man har kanske gjort ibland ganska länge. Ja. Och då är det ju någonting som man har haft med sig väldigt länge också. Det här med min son, det är bara förra året. Ja, det är ju nyligt. Det är nyligt precis, ja. Och det kommer ju fortsätta vara med. Så är det ju. Sen har jag mått dåligt över andra saker också. Före min son gick bort. Som har varit jobbiga. Ja. Sånt är inte någonting som det är inte någonting som då har varit hela tiden, men det kommer inte gått. Ja, men det kan jag förstå till viss mån. Om jag säger så här, Björn. Hur tycker du, förutom arbetsgivaren och den här psykologen, har samhället och omgivningen stöttat dig? Omgivningen har varit väldigt stöttande. Har varit väldigt förstående på så sätt. Men de har varit väldigt omtänksamma. Jag har haft så många personer som har hört av sig och beklagat. En del har vågat skriva. Och ibland bara ett hjärta, bara någonting. Och en del har som inte vågat skriva, men kommer fram till det istället. Ja.
man väl träffat dem och förklarat att jag orkar inte riktigt. Jag vågar inte skriva till det. Jag visste inte vad jag skulle göra. Så jag pratade med henne istället. Sen finns det ju de som absolut inte vill ha det. Nej, exakt. De vänder bort blicken och går iväg och tycker nog att det är väldigt svårt att prata om. Och så är det också en del vet helt enkelt inte vad jag ska säga och vågar inte prata och vågar inte visa sig. Nej, hur de ska bemöta det här. Exakt, precis. Ja, så det har jag också upptäckt att det här, och det är också normalt. Ja, det är ju det. Men jag kan tycka så här, oavsett så kan man i alla fall gå fram till personen och säga jag beklagar. Ja, absolut. Och så pass mycket, nu kommer det här låta lite, men jag är lite kontroversiell av mig. Ja. Så pass mycket kulor ska man ha, tycker jag. Ja, precis. Det är väl egentligen det bästa, bara visa sitt deltagande. Precis. Vi går ju nämligen i en sorggrupp i Kalix en gång i månaden. Och jag är ju hemskt tacksam för att vi har kommit i kontakt med dem. För det är en sorggrupp med föräldrar som har förlorat deras barn. Okej. Så alla vi har det gemensamt. Ja, jag tror att det kan vara väldigt bra stöttning och erfarenheter och allt, du förstår vad jag menar. Det är som, jag är fortfarande tagen av det här som ni kanske hör. Och jag har lite svårt att sätta ord på saker. För alltså, jag har bara rysningar, det kanske du ser. Ja, jag kan se det. Nej, som jag sa, det enda, man kan inte säga så mycket förutom att kanske bara visa sitt deltagande och säga jag beklagar, för att förstå. Det kommer man aldrig göra. Nej, precis, ja. Så är det. Och det är inte meningen att det bästa är om ingen egentligen hade börjat förstå det. Man säger så, men så är det. Så är livet. Vi förlorar alla någon som vi verkligen älskar och av. I det här fallet så var min son. Ja, men jag måste säga att livet är väldigt orättvist ibland. Ja, jo, det är det. Det är säga. För jag ser ju på dig, du är en väldigt god människa. Och du är väldigt omtänksam. Och du ger väldigt mycket av dig själv till andra. Och vad jag kan tänka mig, för jag har inte känt dig så länge, så kan jag tänka mig att du var en riktigt bra pappa också. Tack. Ja, jag tror det. Alltså, jag får den känslan så här. Ja. Och det är liksom när jag träffar dig första gången, du bara går med en kram, typ hälsa och det är inte vanligt att folk gör det. Ja, men så, det är sant också. Nej, speciellt inte i Norrbotten kanske. Nej. I Sverige överlag. Nej. Och för folk brukar vara lite mer så här reserverade av sig. Ja, men så är det ju. Och speciellt kanske när man ser ut på ett visst sätt eller är på ett visst sätt. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Och jag har ju tatueringar, tårar i ansiktet, och det har jag ju fått höra många gånger, och folk går på andra sidan. Ja, just det. Okej. Ja, just det. Så att jag uppskattar det väldigt mycket att du är en sån person som inte, alltså det jag känner av dig, att du inte är dömande på något sätt, och att du välkomnar alla, och att du liksom inte bryr dig om människan, alltså vad den människan har för bakgrund eller vad den har gjort, utan du ser personen här. Ja, men så är det, precis. Jo faktiskt. Det är väl tyvärr en del gånger tyvärr till och med alldeles för odömande där. Ja. Du berättade ju lite om det också. Ja, precis. Men det kan vi gå in på lite senare, för jag tycker vi ska hålla oss kvar i det här samtalet. För jag tror att det här vi gör nu är ju också ett sätt att bearbeta någonting. Så är det. Och det är ju det här som är grunden med den här podden. Jag startade podden för att lyfta fram andra människors livshistorier. Ja, precis. Och berättelser som man inte oftast får höra hela biten. Ja, precis. Och det här är ju, tror jag, det här är den, alltså nu kanske det här låter fel, men det här är den mest värsta, eller inte värsta, hemskaste, så säger man. Alltså
intervjun jag har haft med någon. För att visst, jag har haft intervjuer med folk som har förlorat en anhörig och cancer och typ halsen. Jag har själv haft cancer och sånt där, men att någon sätter sig och vågar berätta och säga jag förlorar mitt barn. Det får man inte höra varje dag. Nej, så är det. Och det tycker jag det är väldigt starkt och bra gjort av dig, Björn. Tack. Och det visar att för mig att du är i den här sorgeprocessen. Och det är ju ganska nytt det här. Det är knappt ett år sedan. Mm. Så att du öppnar dig, så tycker jag det visar att du har kommit långt med samtalen och sånt där som du berättar om. Och precis. All hjälp har verkligen varit. Det har gjort att man kan komma till den här punkten, att man kan prata om det. Och det är viktigt. Det är jätteviktigt att man gör det. För att stänger du in saker så blir det värre. Jo, absolut. Nej, det blir mycket värre. Och till slut blir man knäpp. Ja. Mer eller mindre alltså. Jo. Ja, så är det. Och jag pratar av egen erfarenhet av att stänga in saker. Mm. Då till slut, man har alltid gjort så. Man stänger in och så exploderar man. Och det resulterar i dumma saker. Precis, ja. Men exakt, så det är det. Man blir mer impulsiv. Och mer, man gör dumma grejer helt enkelt. Ja. När man mår så pass dåligt som man inte pratar om det och stänger in det. Mm. Det är det absolut bästa du kan göra. Det spelar ingen roll hur dåligt du mår. Det är att du faktiskt pratar om det. Ja. Med någon som är mottaglig och kan hjälpa dig faktiskt. Ja. Det spelar ingen roll om det är en professionell person eller om det är en anhörig eller om det är en god vän. Mm. Så länge du pratar med någon och någon som lyssnar på dig. Det är viktigt. Det är jätteviktigt. Det är superviktigt. Och jag tycker att det är väldigt bra att du har gjort det. Och att du gör det. Och att du fortsätter att göra det. Precis. Och jag kan säga så här. Du har mitt nummer. Jajamän. Var det än är, när det än är, så finns jag bara ett samtal bort. Tack så mycket. För som jag sa, det är fruktansvärt. Det är så hemskt och det är så orättvist och det är så halvt. Precis, ja. Det jag mer känner också med sådana här samtal och faktiskt vara med i en sån här podd, det är det att det finns ju faktiskt fler föräldrar som har förlorat barn. Mm. Jag tycker det är bra att de vet om att de inte är ensamma. Ja. Vi finns här, så vi som har förlorat ett barn. Ja. Så att om det är någon av er som har förlorat ett barn så är det mer än välkomna att skriva till mig. Och om det är någonting jag behöver skriva om så svarar jag gärna så gott jag kan. Om det är någonting ni där ute känner att det är någonting ni tycker är svårt att hantera eller att prata om eller skriva om, så kan jag gärna försöka svara på det jag kan. Gott folk, ni vet, och ni kan ju skriva till podden på Norrlands skuggsida på mejlet, meddelande eller vad ni nu vill. Så vidare förmedlar jag det till Björn. Eller skriva till han direkt. Men vi får väl lägga upp sen i texten din kontakt på mejl. Ja, absolut. Absolut, ja. Vi sätter ut din mejl först och främst. Ja, det blir jättebra. Det är det. Så får man ju ta det därifrån sen. Ja, absolut. Ja. Så att jag tycker inte att det kanske är så att lägga ut telefonnummer bara öppet. Och så. Nej, precis. Nej. Men det är mer än så. Så att då vet ni det där ute. Ni är inte ensamma och det är det här det sällan pratas om. Mm. För du är en av de få jag vet som man har fått veta eller hört om och förlorat ett barn på så sätt. Men det är många, många fler än vad man tror. Det är det. Så att folk där ute
Jag ger bara ett meddelande. Så här, behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Stötta andra. Men ni vet aldrig när ni själva behöver stöttning eller hjälp på något sätt. Tror jag att det kan vara ett bra budskap att skicka ut. För många människor, eller i det samhället vi lever i idag, många är egoister. Tänker bara på sig själva. Precis, så är det. Men starkast är man inte ensam. Nej, du är så starkast när du har bra vänner omkring dig. Om jag frågar så här då, Björn. Ni är ju 2. Ja. Det är du och din fru. Emma. Hur har det varit för henne det här? Det har varit lika hemskt. Ja, det. Ja, nog. Ibland till och med varit ännu värre. Mm. Och ja, jag tror att det är visst för oss pappor är det kanske inte riktigt samma känsla som för en mamma som har burit barnet till 9 månader. Precis. Som har fött barnet. Precis, ja. För de har ju, man säger ju att mammor har en annan connection till det här spädbarnet i början. Precis. Nu var han ju 5,5 år så att den biten, men det är ju ändå alltså, du förstår hur jag menar. Ja, absolut. Och jag säger inte att inte du eller någonting, utan men jag kan tänka mig att för en mamma är det också kanske mer svårare än vad vi förstår det. Ja, precis. Det är det jag vill komma med. Ja, precis, ja. För säga vad man vill om kvinnor, men de är fan starkare än vad vi karlar där. Jo, en del gånger verkligen. Jag måste säga att min fru är verkligen stark. Ja. För alltså jag saknar ord. Att ta in det här. Alltså själva grejen att du vill berätta, vill prata om det med mig. Det är jag supertacksam för. Mm. Jag uppskattar det otroligt mycket. Så att jag rekommenderar att alla, och som Björn sa, sök samtal. För det enda sättet att ta sig vidare. Precis. Jag tänker mer säga till alla föräldrar som har barn. Älska era barn. Älska dem varje dag. När ni kan vara med dem. Finns där. Jag vill bara säga det. Så att, det är det bästa ni kan göra för era barn. Och att älska dem, finnas där och när de behöver det. Och framförallt berätta för ert barn eller era barn. Ni älskar dem. Och gör det så ofta ni tycker att det går bra. Ska vi inte säga det varje dag och sådär. Men se till i alla fall att älska dem och visa att ni är med. Finnas där för dem. Exakt. Oavsett vad. Exakt. För man vet inte när någon eller någon kan ryckas ifrån en. Exakt. Det går fort. Det går fort. Det var det som hände här. Ja. Har ni varit det någon, om jag frågar så här, varit det någon utredning, någon process av det hela, eller vad har hänt där? Jag kan väl kanske bara kort berätta vad som hände. Jag behöver inte gå så långt in i det, men jag var hemma med min son. Det var på kvällen. Ja. Och han satt med sin iPad, eller sin platta inne i köket. Jag var inne i vardagsrummet. Kollade på tv och så upptäckte jag att det var alldeles tyst. Så jag gick upp för att kolla vart han var någonstans. Så dörren var på glänt och han var borta. Så han hade smygt hemifrån. Okej. Och jag var ute och letade efter honom. Jag behöver kanske inte berätta exakt hela historien allting gick till. Men jag får mig gå och leta efter honom. Till slut såg jag 2 ambulanser komma åkandes. Så jag följde efter dem och bad och bönade om att det inte var Olof. Då var det ju det. Du förstod? Eller fick en känsla? Ja, jag fick en otäck känsla. Så att
jag följde efter dem i alla fall. Och bara något hus ifrån där jag bor, där jag och frugan bor, så stod båda ambulanserna och polis. Och visade sig att min son då hade smitit hemifrån och hoppat ner i en pool. Okej. Så då hade han hoppat ner där och drunknat. Så det var egentligen det som hände och slut sen då så gjordes ju hjärt- och lungräddning på honom och hjärtat kom igång igen. Ja. På iväg till sjukhuset med honom och vi var med honom där flera timmar och det såg ut som att han ändå skulle klara sig. Mm. Och vi satte med honom och bönade och bad. Min fru då som var kristen redan förut. Mm. Jag blev troende efter att Olof tog. Mm. Men när det såg ut som att han var på väg att bli bättre och kroppen hade värmts upp så det var sämre. Okej. Blodtrycket sjönk jättefort. Man såg som på hur han tappade färgen också. Så till slut då tror jag var 03:40 så gick han bort. Stängde de av så han kunde bara andas via Respirator. exakt, jajamän. Så till slut så fick de stänga av. Och det var när man kom fram till att jag inte kunde få hjälp från södra Sverige, det finns ett barnsjukhus i Uppsala, Astrid Lindgrens sjukhus. Där de kom fram till att han inte skulle överleva resan så fick man stänga av istället. Ja. Alltså jag måste ju säga, det är ju ett beslut som ni måste få tas i samråd med sjukvården. För det är ju inte sjukvården i sig som bara tar beslutet. Jag vet inte riktigt hur det funkar där. Ja, vi hade ju beslutat om att vi skulle åka ner till Astrid Lindgrens sjukhus. Vi skulle fara klockan 9 på morgonen. Ja. Skulle vi åka dit med min son då. Men i och med att han var sämre och det gick fort så har de varit i samråd med Astrid Lindgrens sjukhus då. Ja. Och kommit fram till att han inte skulle gå att rädda. Ja. För de hade sett prognoserna. De hade samråd hur de skulle fortsätta på Sundby sjukhus här i Luleå alltså. I Amsterdam. Ja. Så att det var så det gick till. Ja. Alltså det ni får be om ursäkt men jag vet inte vad jag ska säga. Nej, jag förstår det. Det är så svårt så att alltså jag håller mig från att bryta ihop om man säger så. Jag har en sån här känsla i kroppen och jag kan bara tänka mig. Jag kan bara tänka mig alltså vad ni fick gå igenom just där och då. Ja, det var som att någon kom och tog en kniv och alltså, bara stack in den i hjärtat på er. Ja. Och vred om det många gånger om det och gjorde så ont. Och det var fortfarande så ont. Men just vid det tillfället så aldrig mått så dåligt i hela mitt liv som jag mådde exakt just då. Från perioden från att jag hittade min son och sen då när han då dog på sjukhuset. Ja. Ja, det är fruktansvärt alltså. Det är så hemskt så att det går inte att säga någonting till om det. Alltså jag önskar ingen att någon ska behöva gå igenom något likvärdigt som ni har fått gå igenom för. Som jag säger, jag kan inte tänka mig, jag kan bara föreställa mig hur hemskt, hur tungt, hur orättvist, hur förbannad, hur allt man är just då. Jag kände väl ingen ilska, så men precis exakt. Just då kände jag mig bara uppgiven. Precis. Nej, men det precis som du säger,
Det är omöjligt. Ja, nej, det är verkligen omöjligt. Måste jag säga. Men tog det länge för dig efter allt det här att söka hjälp? Nej, egentligen inte, skulle jag vilja påstå. Jag skulle vilja säga att det gick ganska fort. För att för det första så, de som var runt omkring oss, alla våra familjer och våra föräldrar och vänner och arbetsgivarna också, framförallt våra, tyckte att vi skulle söka hjälp, och för mig var det självklart. Det var inte ens, det var som inte en tvekan om saken. Nej. Att söka hjälp. Så ganska fort så via apoteket då, så kom jag i kontakt med psykolog ganska fort. Genom företagshälsan då? Genom företagshälsan, precis. Vi sökte i Boden i alla fall. Det här år så finns det även teamstöd som sitter i kommunhuset. Och de är egentligen SOS. Ja. Men de tar emot samtal också. Ja. Och det kostar ingenting. Nej, det är ju bra. Det är jättebra. Så att om du är där ute som lyssnar, mår dåligt över någonting, egentligen vad som helst, det spelar ingen roll, så länge du bara mår nog dåligt så är det faktiskt helt okej. Det är faktiskt, det går bra att ringa till din kommun och säga att du vill komma i kontakt med teamstöd, om de har det i er kommun eller mor. Teamstöd finns i Boden igen. Ja, det finns i Luleå också, vet jag. Ja, bra, perfekt. Och jag tycker att det är någonting bra, för jag kan säga så här, genom sjukvården, det kan ta så otroligt lång tid. Ja, så är det. Tyvärr. Visst är det så. För jag pratar på egen erfarenhet, jag har väntat i flera år på en utredning. Ja, just det, jag förstår. Och det är liksom, man kan ju inte beskylla de som jobbar där. Nej, så är det. De har nog väldigt mycket att göra. De gör sitt bästa, men vi måste förändra det här med hjälp för folk. För det finns, men det är inte jättemycket. Nej, så är det. Precis. Man behöver, vården skulle givetvis behöva klara av mer. Så är det ju. Det är inte en lätt fråga. Nej. Så är det absolut inte, men jag håller med. Det skulle behöva gå snabbare egentligen. Ja. Att behöva få den hjälp man behöver ha, helt enkelt. Jag brukar säga så här, Björn, att många tycker och säger att vi behöver det och det och det. Men i grund och botten så de här som bestämmer och sånt där, de gör inte så jättemycket, för att de vet inte själva hur det är förrän de själva hamnar där. Då jäklar. Då blir det, då kan det bli ändring. Precis. Och så tycker jag inte det ska vara. Nej, precis, så är det. Det ska vara lika för alla människor. Ja, precis, ja. För som jag brukar säga, vi kan se olika ut. Olika hudfärger, utseende, vad det nu kan vara. Men det som rinner innanför våran kropp, i våra ådror, det är rött. Och alla blöder vi rött. Exakt, så är det. Vi är alla människor. Alla är vi människor. Och vi har rött blod i oss allihopa. Så det är ingen skillnad. Oavsett hudfärg, utseende eller vad det nu kan, sexualläggning eller vad det nu kan vara. Precis, exakt. Ja. Så att, men jag tror faktiskt att det har gått så pass bra för dig i det här sammanhanget, eftersom du sökte samtal tidigt. Exakt, precis, ja. Och att man faktiskt man fick den hjälp och inspiration man behövde. För jag tror att många inte vågar. Nej, det är en jättetabu. Och som du säger, tabu att vad ska någon tro eller vad ska de säga? Bryr er inte om vad andra säger. Gör det för er egen skull. Exakt. Och jag tycker så här i sammanhanget och i efterhand att för det första så är det så här. Det är faktiskt, man får må dåligt. Ja, det måste man få göra. Man måste få må dåligt.
när det behövs och när för att så. För vi, som sagt, precis som vi sa alldeles precis nyss, vi alla människor. Ja. Precis, ja. Och det är ju det som är. Det är ju det är ju därför det är viktigt att när det händer någonting, att vi sluter upp och finns där för varandra. Precis, så är det. Och för du ser inte själv saker du ser inte saker och ting klara när du är i en sån situation. Oavsett situationen nu, när du mår dåligt. Då är det bra att någon kanske säger någonting, erbjuder dig någonting, alltså i hjälp. Eller råder dig bara att säga att du kanske ska gå och prata med någon. Exakt, precis ja. Men exakt, precis ja. Jag tänker så här också. Men när vi går tillbaka till vården igen. Och hur samhället är just nu. Så är det så att vården klarar inte av allting riktigt helt enkelt. Och det jag tror att det är en enormt svår fråga att lösa också. Så här i efterhand med allting som har hänt. Och sen är det ju så att det kan bara vara bra att man på något sätt kan bara finnas där. Ja. Bara att man kan prata emot och samtala med någon som mår dåligt, en vän som mår dåligt. Bara en sån sak, ett telefonsamtal, bara prata ut. Och jag tänker ni andra som lyssnar om ni har vänner som mår dåligt, om ni själva mår dåligt, att ni bara kan försöka bara finnas där för att kunna prata och hjälpa er vän som de mår dåligt. För att det kan vara nog så pass, det kan hjälpa nog så mycket så att de faktiskt går och skaffar den hjälp de behöver. Eller gör att man klarar sig genom dagen i alla fall. Ja. Eller rädda livet på den personen. Det också, precis. För jag kan tänka mig i sådana situationer man känner sig väldigt ensam, men tankarna far i huvudet på en. Ja. På alla möjliga sätt. Och det är inte så konstigt. Nej, absolut inte. Och skulden också. Man belägger sig själv. Ja. Det har varit riktigt tufft. Och det ska man ju kanske inte göra. Och du ska inte göra det heller, för det är ju ingenting som man väljer eller gör. Alltså om du förstår vad jag menar. Utan det är någonting som händer. Och man vet inte vad som händer. Vi vet inte vad som händer om efter vi har slutat spela in den här podden. Om man bara reser sig, ramlar, slår huvudet. Och så är det hej då. Precis. Och alltså saker händer av en anledning. Jag är en sån här som tror på ödet. Och saker händer på grund av någonting. Det är någonting som inte går att förklara. Eller går att förstå heller. Utan det är, jag brukar säga så här. Jag brukar jämföra så här. Det är banken. Vi är lånet. När den har bestämt sig för att nu tar jag tillbaka ditt liv, så gör den det. Du kan inte påverka det. Förstår du hur jag menar? Absolut. Exempel kanske lite, men det är lite så där att banken kan ju ta tillbaka ditt hus bara om de vill, om du inte betalar. Men när är det någon som bestämmer sig, som har makten över oss människor? För jag tror att någonting finns. Jag kan inte säga vad. Jag har ju varit kristen i hela mitt liv, men jag är inte troende på så sätt, eftersom jag har sett saker, jag har varit med om saker inom religion. Alltså, som jag tycker att man gör inte så. Om man är troende eller man ska, så nu kan jag bara prata om, jag gick ju katolsk skola. Det har ju funnits otroligt många fall om pedofili. Just det. Inom kristendomen, alltså kyrkan, har det funnits flera. Och då kan jag inte förstå hur en sån person som ska då sprida Guds ord kan utsätta barn eller människor för hemskheter. Det är det jag inte får ihop. Det här är en väldigt svår fråga, måste jag säga.
Det är därför jag har slutat gå i kyrkan. Okej. Jag har slutat, alltså mer eller mindre, tror jag har varit lite tvärt emot de här som kommer ut från fängelse. Mm. De kommer ut som troende. Mm. Oftast. Många av dem hittar Gud. Och så är det. Mm. Jag kom ut utan Gud. Ja, just det. Alltså förstår du hur jag menar? Jajamän. Du, när man sitter inne, då har du tid att reflektera över saker. Mm. Och tänka, du för dig själv i stort sett ganska mycket. Mm. Förutom att man umgås med lite folk sådär. Men du har ju de här, du tänker ju väldigt mycket. Vad har jag gjort? Vad vill jag göra? Var ska jag med mitt liv och sånt där? Och då börjar man reflektera över så pass mycket saker. Mm. Och jag tänkte, nej, det är inte så. För det är så mycket orättvisa. Massvis med orättvisa, det är det verkligen. Tyvärr. Och skulle det vara så att det finns någonting, sen alla får ju tro vad de vill, för mig, det är så länge folk mår bra av det, så jag tycker att det är bra. Alla får göra och tro på vad de vill. Mm. Men om vi ser de här största grejerna som händer, krigen och allt, oftast har det handlat om religion. Och jag har varit med i så många krig. Mm. Tyvärr. Och då tänker jag lite, jag reflekterar över det och tänker, men har vi någon Gud eller någonting, varför utsätter du mänskligheten för de här hemskheterna? Alltså förstår du min tanke? Jo, precis. Och ja, där håller jag faktiskt med dig. Mm. Varför? Mm. Varför ska det behöva hända? Mm. Och det är en del av... Jag skulle väl egentligen kanske inte vilja säga att det är religionens fel i det här fallet. Det kan jag inte 100% säga. Nej. Eller i och för sig. För att det kan ju hända att det finns någon religion som säger att du ska göra någonting sådär dumt. Mm. Jag kan ju bara utgå från min egen tro. Mm. Och för mig så har jag inte varit troende kristen så pass länge. Det är egentligen mindre än ett år. Ja. Så är det ju. Så att, men för mig i alla fall så har kristendomen varit en jättestark hjälp. Och kyrkan har varit en stark hjälp. Mm. Så att jag har ju gått mycket med i kyrkan sen. Och jag förstår det. Alltså förstår du? Precis. Jag förstår det till 100% och jag tycker att det är bra. Mm. För det är ett sätt att bearbeta saker och ting. Det är också precis, och kyrkan har varit jättebra att göra med. Och de som jobbar i kyrkan, de är väldigt bra. Alltså många. Absolut. Jag sitter ju i kyrkofullmäktige själv. Ja, just det. Ja. Som ersättare. Mm. Men där är det inte för att du ska vara troende. Där är det för att jag vill inte att kyrkan ska försvinna. Precis. Jag vill inte att kyrkan ska förlora sin mark. Precis. Eller sina pengar, vad det nu kan vara. Mm. För jag ser att kyrkan gör nytta fast jag inte är troende. Mm. Så, förstår du? Ja, absolut. Nej, jag förstår. Och det är ju det. Men jag känner ju folk bara sedan långt tillbaka som pratar gott om kyrkan fast de själva inte heller är troende. Och just till exempel en sån sak som att när det sker en katastrof så är kyrkan där i princip alltid på en gång. Mm. Det har hänt så många katastrofer. Det har naturkatastrofer till exempel i andra länder. Då har kyrkan varit där fort och hjälpt till. Bara för att hjälpa människor. Dra ur människor ur det hemska som har hänt. Ja. Finnas där och hjälpa till. Och det är någonting som faktiskt det är lite klichéaktigt faktiskt. Men dina skattepengar går åt bland annat till att kyrkan ska kunna hjälpa dig när du mår dåligt. Eller när din vän mår dåligt. Eller när din släkting har hamnat i naturkatastrofer, något problem. Så är det en del av det kyrkan hjälper till med. Ja, och den diskussionen hade jag många när jag stod i valstugan faktiskt med många. Men jag har gått ur kyrkan, för vadå? Man får ingenting. Jag bara, jo, sa jag. Mm. Du som person kanske inte får någonting, men jag bara, måste man få någonting själv hela tiden? Mm. Jag bara, nej, tänk så här, sa jag. Vilka är först när det händer någonting? Någon katastrof som du sa. När vi hade ungdomarna som omkom här i en bilolycka. Ja.
Då öppnade kyrkan upp. Mm. De var på plats. De var först. Som du säger, katastrofer. Mm. De är där. Du kan vända dig till kyrkan för i stort sett vad som helst. Precis. Det också. Och det behöver inte betyda att det hjälper mig, mina skattepengar, som jag betalar i kyrkskatt. Men det hjälper någon annan. Exakt, ja. Och mitt för det här så hamnar du där själv. Mm. Det är som vi sa tidigare, nämnde tidigare. Man gör inte någonting förrän man själv drabbas av det. Exakt, precis, ja. Och kanske, ja, precis. Mm. Och det är liksom, då vill man ha, alltså jag har sett på många människor, då vill man ha all hjälp, då vill man ha allt. Och man bara, men det var ju så dåligt med det här. Men nu vill du ha den hjälpen av dem. Mm. Precis. Så ibland förstår jag inte hur folk tänker. Jag tror att vi pratade lite grann om det tidigare, indirekt. Att människor är egoistiska. Ja, det är nog det. Ja. Vi alla är på något sätt egoistiska. Frågan bara hur mycket. Ja. Och jag säger så här, jag betalar gärna min kyrkskatt och min skatt och allt jag gör. För jag vet att det hjälper någon annan. Precis, så är det. Och jag är så glad att du har hittat den här tron. Ja, tack så mycket. Det är jag också. För jag tror att det hjälper. Du kanske förstår saker lite bättre på ett annat sätt. Du ser saker på ett annat sätt som, alltså nu inte det här som hände just med ditt barn, men i helheten. Alltså förstår du hur jag menar? Ja, men precis. Och jag tror att det är viktigt att när det har varit något hemskt, att man har den här tron. Precis, så är det. Och största anledningen till varför jag fick min tro, förutom att min fru redan var kristen sedan tidigare och troende, men när min son dog så första jag kände var på en gång att jag verkligen vill att han har det bra där han är. Mm. Så att det var så viktigt för mig att han blir omhändertagen, så att jag pratar med honom varje dag. Och jag pratar med min pappa som har varit död länge. Mm. Jag pratar med min farbror som också har varit död sedan flera år tillbaka. Jag pratar med så många som har dött efter att min son dog. Mm. Jag säger åt dem att de ska ta hand om honom och lära honom allt vad de kan. Och att det är så viktigt för mig. Ja. Att det faktiskt har bra där här. Så det är den största anledningen till varför jag är troende. Det är för att jag gör det för att min son ska må bra där han är. Och jag kan säga så här, Björn. Han har det bra. Där han är. Det kan jag säga. Och jag vet att de som är där tar hand om honom. Ja, precis. Det kan jag säga till dig. För att jag är ju, om jag säger så här, det var ett oskyldigt barn. Och barn, de blir änglar. Ja, nu har han en ängel, det är jag helt säker på. Så att du vet i alla fall. Det kan jag säga. Det är det enda jag kan ge som tröst eller som säga. Ja. För det vet jag. Jag vet att det är som min morfar, min mormor. De hälsar på mig. Vad bra. För att jag ser dem. Många säger att jag är knäpp. Jag bara, jag får väl vara knäpp. Men i hallen, varje dag. Och jag gör det här. Jag tänder ljus för dem varje dag. För lilla Dexter också. Lilla boven jag hade. Ja. Jag hade en chihuahua. Ja. Jag hade han i 11 år. Ja, fint. Det var som, det är en familjemedlem. Precis. Så, och jag tänder ett ljus för dem varje dag. För att de ska veta att jag kommer ihåg dem. Och att de har betytt någonting för mig. Och det är en slags tröst. För jag kunde inte delta på mormors begravning. Nu kunde inte jag delta på mormors begravning. Och hon dog här i februari. Någon gång.
hon hade ju varit och hälsat på här förra året i maj och hon låg ju i rummet här. Jag bäddade ner hon och jag nattade hon och så sa jag kramade hon precis som hon gjorde när jag var liten. Ja. Med hon. Hon var ju ändå, hon var ju 93 fast. Så att på så sätt kan jag ju förstå. Men det hon sa kommer jag aldrig någonsin glömma. Hon säger till morfar, nu kan du hämta mig. Jag är redo. Och jag har sett våran lilla pojke. Och det är bra. Och jag hörde det, alltså jag gick ju förbi. För rummen och toaletten är inte så långt ifrån som du såg. Och jag trodde att hon, så jag stannade till och lyssnade till det där. Och det där, alltså, nu håller jag, men varje gång jag tänker på det, alltså det kommer tårar. För de betyder så pass mycket för mig. Jag växte upp med dem tills jag var 7 år. Jag bodde med dem. Och jag har alltid varit deras lilla pojke. Och när mormor sa det där, då förstod jag att nu, hon kommer inom en snar, inom när som tid åka. Så att det finns ju våra släkt, familj eller vad man nu ska kalla vänner och de finns där och de tar emot och tar hand om de som lämnar jordelivet. Det tror jag alltså till 100%, fast jag inte är troende, men jag tror det. Alltså det, förstår du, det blir som lite, jag är lite så här, många säger kanske, men det är inte dubbelmoral, det är bara att jag inte har den tro för religionen i sig. Men att jag tror på någonting, det tror jag. Sen om det är ett UFO eller om det är en gud eller om det är vad det nu kan vara. Men någonting finns. Jag tycker inte att du är galen. Nej, det är bra. Du är den första som säger det. Okej. Nej, precis. Det är lite kul. Du ser, jag brukar ha det här i att man går från någonting hemskt till någonting och att man får se ett skratt också. För det är viktigt att inte glömma bort att vi lever här och nu. Så är det. Så att och ett skratt brukar man säga förlänger livet också. Eller gör att man blir glad eller mår bättre. Så att skratta på ni där ute. Det är bra att göra det i svåra stunder och när man har skrattat åt sig själva, inte åt andra. Precis. För jag tror att det är viktigt också. Inte glömma det. Nej, precis. Inte glömma att leva i nuet också. Precis, exakt. Ja. Lev dag för dag och planera så långt du kan. Men se till att leva i nuet. Ja. Och finns för andra. Ja, det också. Det är superviktigt. Finns för dina nära och kära. Ja. De som du bryr dig om och som bryr dig om dig. För det hjälper inte att du kommer sen och säger saker eller att du ångrar eller någonting. Nej. Då är det för sent. Så är det. Därför är det bättre att leva i nuet, njuta av stunden och vara schysst mot allt och alla. Precis. Jag tror att man kommer väldigt långt med det. Men så är det. Så att, hur känner du nu, Björn, med det här med att få prata i podden och så? Ja. Känner du att det är okej och att det känns bra på ett sätt? Alltså, förstår du vad jag menar? Jo, men absolut. Det är väl mindre nervöst nu än när vi började. Ja, men det är bra. Och du ska inte vara nervös heller. Det är din historia. Ja, men absolut. Precis. Det är ingen som kan ändra på den. Nej, precis. Så att jag tycker, men alltså vi har spelat in i 62 minuter. Ja. Men det är ju bra. Härligt. Och jag tror att det kommer att komma ett till avsnitt. Ja, men det tror jag. Ja. Vi hade en annan grej att prata om. Ja, det stämmer. Men jag ville ge det här avsnittet och dig den tiden du behöver. Ja, absolut. Ja. För att det är ingen lätt att prata om. Nej, absolut inte. Jag brukar ju säga till gästen, är det någonting du hade vilja framföra till de som lyssnar att du har som en budskap eller någonting? Som någonting som betyder någonting för dig som du vill att någon annan ska
kanske ta det vidare eller tänka på. Absolut, nu har jag egentligen sagt det förut, men det tåls att sägas om. Ta hand om dig själv, ta hand om dina nära och kära och älska dig själv och älska ditt barn om du har det och gör det varje dag. Och kom ihåg att vara inte alltför hård mot dig själv ifall det är så att du har gjort någonting dumt. Vi alla har gjort dumma saker. Och det gäller bara att på något sätt ta sig förbi det. Och hur man nu gör, det är upp till dig och så. Men viktigast är att älska dig själv och älska dina nära och kära. Mm. Det var ju ett superfint budskap och jag tycker man säger sånt för lite nu för tiden. Det också. Faktiskt. Det är väldigt sällan man ger andra en klapp på axeln, ser man. Och folk, eller att man bara, men vad bra du har gjort det här, vad duktig du är, eller att jag ser det på sociala medier och sånt där, att folk blir glada för andra. Mm. Det är inte så ofta man ser sånt där, utan man ser mest hat och sånt på nätet. Mm. Eller ute i samhället också. Mm. Och jag tror att bygger vi ett samhälle på hat och egoism, då tar det slut ganska fort. Ja, absolut. Just det, så. Det är som, varför inte istället omfamna varann, vara schyssta med varann, ta hand om varann, hjälp varann i den mån man kan. Mm. För alla kan vi göra någonting, men ingen kan inte göra någonting. Så är det. Tror jag. Så att det tror jag är bra. Ja, nästa helg, då ska man på alltså, var ska man nästa helg? Nästa helg, så om du är i Piteå, då ska du absolut komma till Lemon Tree, som är en nattklubb och restaurang i Piteå. Där kommer Painted Sky att lira. Och det kommer bli skitbra. Klockan 22.00 öppnar vi upp dörrarna. Härligt. 150 spänn inträde. Det har du råd med. För ett riktigt bra band. En jättebra atmosfär och skitbra ställe också. Ja, det kan jag tänka mig. Jag tror att det kommer bli superroligt. Absolut. För att det var inte dyrt inträde heller. Nej, precis. Det är liksom 150 spänn, vad gör man? Ja, du äter knappt en pizza nu för tiden för 150 spänn. Nej, exakt. Precis. Det är så. Precis, ja. Så att det är super. Men vad kul. Hör ni gott folk där ute i Norrland, Norrbotten. Då vet ni vad som händer i Piteå nästa lördag. Jajamän. 25. Skriv in det i almanackan. Så att ni kommer och se klubben. Och då kanske ju fler som kommer, ju större arrangemang med klubben där kan man göra. Precis. Och ta hit lite större band och lite annat. Så till slut kan det bli en vanlig grej som man gör ofta, då och då. Precis. Så kom och stötta det lokala. Kom och stötta Dynamikkompaniet. Precis. Tack. Och med det avslutar jag. Jag är supertacksam, Björn, att du ville berätta din historia. Och som jag sa tidigare, jag kan inte säga annat än jag beklagar. Tack, Andreas. Jag hälsar din fru det också. Och som jag sa, du har mitt nummer. Du vet vart jag bor. Det är bara att höra av dig om det är någonting. Och med det, mina lyssnare, vill jag tacka er för denna avsnitt och på återseende. Tjingeling!